allihopa och varmt välkomna till en ny video. Idag ska vi prata film. Mer specifikt Oscarsgalan. Oscarsnomineringarna. Idag på väg hem från jobbet på bussen, då såg jag att Oscarsnomineringarna har kommit. Och jag stängde direkt ner telefonen och bara nej, jag vill inte se någonting. För det här vill jag reagera på on camera. Så att ni kan se mina reaktioner för första gången. Jag måste erkänna, jag älskar Oscarsgalan. Jag tittar inte så noga på den. Ungefär för 10 år sedan, så här, runt 2007 och åren runt omkring, då tittade jag på galan varje år. Jag minns tydligt jag såg när No Country for Old Men vann filmen för Oscar för bästa film. Och så här, de där åren där omkring, då tittade jag på Oscarsgalan varje år. Det kunde jag liksom på den tiden för 10 år sedan. Då kunde jag kolla, men nu kan jag inte. För nu har man ju jobb och tax och allt möjligt. Så nu kan jag inte kolla riktigt. Om de kunde sända det på fredagskvällar, det hade varit perfekt, för då kunde jag kolla. Men nu så måste jag kolla på recaps dagen efter. Men jag såg att nomineringarna är ute, så jag ska kolla på det på min platta här. Jag ska kolla på, jag vill inte läsa en lista, utan jag vill se. Jag såg en video för länge sedan där Chris Duckman tittade på The Oscar Nominations Announcements. Han tittade på det live och så reagerade han. Så jag tänkte kolla på videon på min platta och reagera. Och jag har min biobakgrund här. Det blir perfekt. Galan i ära. Och jag är så arg. För jag lyckades klara mig från spoilers till för 2 minuter sedan. För då fick jag en notis från The John Campia Show på YouTube. Det stod inte vem som har fått vad, men det stod vilken film som har fått mest nomineringar. Alltså totalt av alla filmer. Och spoilers, det var Joker tydligen. Och jag blev arg, jag vill inte ens veta det. Och nu ska jag in här på YouTube och googla, eller jag ska söka Oscar 2020 nominations. Och jag hoppas att det inte kommer en spoilerig tumnagel här, en miniatyrbild. Jag vill inte bli spoilad, utan jag vill se allting fresh. Så nu, och så om jag blir spoilad nu så får ni det också on camera. Jag kollar bort från mina förslag. Och så skriver jag Oscar Nominations 2020 live. Jag kisar med ögonen så jag inte ser någonting. Översta videon. Breaking down the Oscars. Nej. Washington Post. Watch live. 2020 Oscar nominations are announced. Jag klickar på det då. Jag kommer inte hålla på och se hela videon, utan jag kommer klippa i efterhand. Då kör vi. Pictures in Los Angeles. Please welcome the president of the Academy. We're here this morning to announce nominations for the 92nd Oscars. All people really want to hear is who is nominated. So, yeah. Let's get started. Members of the Academy's Actors Branch nominate these performances by an actress in a supporting role. Supporting actress. Kathy Bates in Richard Jewell. Jag har inte sett. Just det. Yes. Jag pausar här, jag måste säga det. Jag ser allt färre och färre filmer på bio. Igen, för 10 år sedan typ, runt 2005-2007. Då gick jag på bio hur ofta som helst. Jag var fanatisk. Jag skulle se alla nya filmer som jag ville se på bio. Och sen skrev jag listor på i Excel. Jag skrev listor på när jag såg dem. Vilken salong, vilken stad, vilken kompis såg jag filmer med. Jag tyckte liksom, jag älskade att kategorisera och lista och så här. Och det var en sån här grej för mig. Jag ville se alla nya filmer på bio. Det liksom, jag ville få den äkta filmupplevelsen. Men nu för tid. Och jag tycker alltid att det har varit svårt att kunna se filmerna innan Oscarsnomineringarna kommer. För såna här stora, tunga filmer inför Oscarsgalan, de släpps ju ofta ganska sent i USA. Alltså de släpps ju så här november, december någonting, om jag har rätt. Och i Sverige så kan ju filmerna komma mycket senare. Så jag tycker det är svårt att hinna med och se allting innan nomineringarna kommer ut. Och eftersom att jag ser allt färre och färre filmer på bio, så är det ännu svårare för mig. Så det är jättemycket av det här som jag säkert inte kommer att ha sett. Jag liksom, vad har jag sett i år? Jag har sett Joker. Jag har sett Once Upon a Time in America. Jag har inte sett Lighthouse. Jag har inte sett Parasite. Det är massor med grejer som jag inte har sett. Men jag kan ju säga också vad jag tror. Jag tror att Joker och Once Upon a Time in America. Nej, vad säger jag? Once Upon a Time in Hollywood. Inte Sergio Leone-filmen. Once Upon a Time in Hollywood. Och just det, 1917
Jag har inte sett 1917, men jag har läst massa rubriker, inte artiklar, utan jag har läst rubriker om att den filmen, den liksom bara, den vann väl Golden Globes, va? Eller som bästa film. Det känns som att det är en sån här film som kommer i sista sekunden och så liksom vinner den alla priser. Och den är säkert jättebra, men jag vet ingenting om 1917. Men jag tror att den har en stor chans att vinna bästa film. Det bara känns som det, för det är Sam Mendes, det är en andra världskriget film och det ska vara filmad som i en enda kontinuerlig tagning, som i Birdman. Så 1917, Joker eller Once Upon a Time in Hollywood är de jag tror kommer vinna mycket priser. Så Kathy Bates i Richard Jewell, första supporting actress nomineringen, och jag har inte sett den, men jag är bekant med filmen för jag har sett trailern och jag har läst om den. Laura Dern in Marriage Story. Hey! Vilken slump! Marriage Story har jag faktiskt inte sett hela. Jag har sett en halvtimme av Marriage Story på Netflix. Och jag, det var lustigt för jag såg Laura Derns första scen. Sen såg jag inte någon mer av filmen. Jag måste se klart den. Så det var ju lite lustigt. Scarlett Johansson in Jojo Rabbit. Ah! Scarlett Johansson nominering. Inte för Marriage Story utan för Jojo Rabbit. Och den ser ju så bra ut. Kul för Scarlett. Florence Pugh in Little Women. Florence Pugh från Midsommar. Jag trodde du skulle säga Florence Pugh för Black Widow. Jag bara, va? Den har inte kommit än. Men det är också Little Women, en film som kommer sent nu till Sverige. Den kommer nu, va? I veckan tror jag, eller nästa vecka. And Margot Robbie in Bombshell. Right. Jag trodde han skulle säga Harley Quinn, men den har inte kommit. Intressant, Margot Robbie Bombshell. Jag har läst mycket om Bombshell, men den har inte kommit till Sverige ens, vad tror jag. Men det är också, jo, den kommer nu snart. Jag fick mail om det, att man kunde få se den på SF förhandsvisning. Men också så här, sent släppta filmer. Det är mycket sånt här. Kathy Bates, Laura Dern, Scarlett Johansson, Florence Pugh och Margot Robbie. Nice lista. Jag har inte sett någon. Jag har sett en scen med Laura Dern i Marriage Story. Det är det jag har sett av de här. Ni ser ju hur bra det är för mig. En. Jag har inte ens sett en enda hel film. Jag har sett en halvtimme av en av de här filmerna. On to achievement in costume design, The Irishman. Irishman! Ja, den glömde jag ju bort. Irishman. Irishman har ju en stor chans att vinna bästa film. Och den har jag sett. De filmerna som har störst chans. Irishman, Once Upon a Time in Hollywood, 1917 och Joker är vad jag tror. Men nu vart det svårare, för jag var ju säker på att 1917 skulle vinna. Men Irishman har nog en jättestor chans att vinna. Just för att det är en ny, typ sista stor film från Scorsese. En sista stor gangsterfilm av honom. Med Pacino och med De Niro och alla de här människorna. Så The Irishman, stor chans att vinna bästa film. Om den blir nominerad, men det tror jag nog att den blir. Joe Rabbit. Joker. Little Women. Okej. Okay. And Once Upon a Time in Hollywood. Inte illa. Vi bara kostyms i den. Nej, nu hoppar jag över lite. Jag bryr mig inte om soundmixing och sånt, tyvärr. Here are the nominees for original score voted by the music branch. Joker. Ja, jag älskade soundtracket till Joker. Det var så himla bra. Little Women. Okej. Okay. Säkert bra. Marriage Story. Jaså? Randy Newman. 1917. And Star Wars The Rise of Skywalker. Va? We're doing good. Star Wars? Now for another acting category. The nominees for performance by an actor. Okej, jag måste gissa innan de säger det. Supporting actor. Ja, nu tänkte jag direkt på Pacino och De Niro. Men jag tycker inte någon av dem. Jo, Pacino är nog en supporting actor. De Niro är ju faktiskt huvudrollen. Även fast Pacino har en jättestor roll. Men okej, jag kommer gissa på massor nu. För jag kommer inte ihåg hur många de nominerar. Så jag kommer gissa på Pacino i Irishman. Jag gissar också på Joe Pesci i Irishman. Och så gissar jag på... Vem har vi i Joker? Robert De Niro i Joker? Nej, det är inte en sån roll. Once upon a time... Ja, Brad Pitt. Jag vet inte om han är en leading man eller inte. Jag tycker han och DiCaprio är väl lika mycket leading man egentligen. Men jag gissar i alla fall på Brad Pitt. Vi kör.
actor in a supporting role are... Nu ska vi ta. Tom Hanks in A Beautiful Day in the Neighborhood. Hey! Ja, okej, okej. Han är inte huvudrollen där. Anthony Hopkins in The Two Popes. Har inte sett den. Al Pacino in The Irishman. Ja! Joe Pesci in The Irishman. Ja! And Brad Pitt in One. Ja! Wow. Tre rätt! Han var en supporting roll, tyckte de. More nominee announcements. We'll be back at exactly 5. Brad Pitt är en supporting role enligt Oscarsgalan. Vad tycker ni om det? Vad tycker ni? Är han en supporting role eller är han en leading role? Men jävligt kul! Pesci, Pacino och Brad Pitt. Och nu kommer jag inte ihåg. Det var Anthony Hopkins och Tom Hanks. Jag hoppas faktiskt att Brad Pitt vinner. Fan, jag skulle vilja att Joe Pesci också vann. För jag tycker att han var jättebra i The Irishman. Jag hoppas på Brad Pitt och Joe Pesci. Men om jag måste väga lite där så hoppas jag nog mest på Brad Pitt. För att hans roll var så jävla cool i Once Upon a Time in Hollywood. Och han är en riktigt bra, credible actor. Så det, jag tycker också det är dags för honom att vinna ett sånt här pris, Brad Pitt, tycker jag. För han är så himla bra. Joe Pesci har redan en Oscar, men det ska ju inte spela någon roll. Fan, nu tänker jag fel. Vi ska bara tänka på rollprestationen. Men jag tycker att båda är riktigt bra. Men den som väger tyngst för mig är nog Brad Pitt. Så jag hoppas på Brad Pitt. Det jag tror vet jag faktiskt inte. Kanske blir Pacino. Here are the nominees for achievement in film editing. Okay. Voted by the Academy's Film Editors Branch. Ford vs. Ferrari. Ja, den jäkla filmen. Just den har jag inte heller sett. The Irishman. Aha. Thelma Shoemaker. Jojo Rabbit. Okej. Inte sett. Joker. And Parasite. Parasite? Den vill jag också se. Great. For achievement in cinematography, the cinematographers branch nominates the following films. Joker måste ju vara nominerad här. The Irishman. Jag tyckte inte att Irishman hade så himla imponerande foto. Måste jag erkänna. Joker. Ja, Joker tycker jag. The Lighthouse. The Lighthouse, ja, självklart. Den, ja. 1917. Den kommer ju vinna, 1917. Ja. 1917 kommer ju vinna, alltså 100%. Det är Roger Deakins, han är ju svinbra. Och det är ju den här One Continuous Take-grejen. Jag tror inte det är något snack om saken. Jag tyckte om Once Upon a Time in Hollywoods cinematography, så den tror jag har en bra chans. Och även Joker, men jag tror alltså där tror jag det är 1917. Det är vad jag tror bara. The Academy's Visual Effects Branch nominates the following films for achievement in visual effects. Avengers, Endgame. Yeah. Ja, varför inte? The Irishman. The Aging. The Lion King. Ah! 1917. Mm. Lion King. And Star Wars, The Rise of Skywalker. Ah, Star Wars. Okej, säga vad man vill om den nya Lejonkungen. Men där tycker jag den kan vinna. För säga vad man vill om den filmen som film. Om den ska existera, om det behövs. Bla bla bla. Den ser ju väldigt imponerande ut. Det är ju, jag tycker det är ju banbrytande vad de har gjort där med visuella effekter och datoreffekter och allt möjligt. Så den kan få vinna, absolut. Animated feature. Here are the nominees. How to Train Your Dragon, The Hidden World. Jaså? Okej, jag har inte sett den. I Lost My Body. Inte hört talas om ens. Klaus. Klaus? Netflix-filmen. Missing Link. Missing Link. And Toy Story 4. Ingenting för Frost 2. Vart jag överraskad. Jag såg Frost 2 igår faktiskt. Nej, för två dagar sedan. Fan, där blev jag överraskad. Där, jag trodde Frost 2 skulle ha stora chanser där och få en nominering alltså. Jag har inte sett någon av de här. Jag har inte ens sett Toy Story 4. Missing Link ser jättemysig ut. Men jag vet inte ens vad jag tror. Toy Story 4 kanske har en stor chans att vinna, för trean vann, tror jag. Here are the nominees for writing, adapted screenplay. Adapted screenplay, okej. The Irishman, Steven Zaillian. Jag gillar Steven Zaillian. Jojo Rabbit,
Taika Waititi. Jaha, vad fan är det en adaptation på? Joker. Todd Phillips and Scott. Joker. Little Women, Greta Gerwig. And the Two Popes, Anthony McCarten. Ja. Jag vet ingenting om The Two Popes. Kul med Joker. Yeah. And for writing, original screenplay, the members of the branch nominate. Knives Out. Ja, den, ja, Knives Out vill jag också se. Den kan, den blir nog nominerad till bästa film, tror jag. Vi har hört så mycket gott om den filmen. Marriage Story, Noah Baumbach. Jaha. Mm. 1917, Sam Mendes and Christy Wilson Cairns. Ja. Once Upon a Time in Hollywood, Quentin Tarantino. Tarantino. Parasite. For performance by an actor in a leading role, the actor. Oh shit! Oh, nu, var, oh, nu ska vi se. Robert De Niro, ja. Joaquin Phoenix, ja. Kanske någon från 1917, jag vet inte. DiCaprio, ja. Vilka mer filmer har ens kommit? Jag glömmer bort allting. Adam Driver kanske i Marriage Story. Fan, jag kommer inte ens ihåg. Nu kör vi. Nominates. Antonio Banderas in Pain and Glory. Jag har inte ens hört talas om den filmen, sorry. Kul! Banderas! Yes! Kände inte till filmen. Leonardo DiCaprio in Once Upon a Time in Hollywood. Ja, självklart. Yes. Adam Driver in... Ohohoho! Adam Driver! Marriage Story! Är det hans första nominering, eller? Jag vet inte. Kul! Ja, Joker. Han kommer ju vinna. Han måste få vinna, Joaquin alltså. Jonathan Pryce in The Two Popes. Va? Ingenting till De Niro? Oj, jag blev helt paff. Den här förbannade Two Popes som jag inte har sett. No Love for De Niro? Scheisse. Oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Ingenting till De Niro. Jag blev fan förvånad. Han var ju jättebra i den filmen. Han bar ju hela filmen. Oj, oj, oj. Pacino och Pesci, men inte De Niro. Hur tänkte ni där? Kom igen. Det var De Niros film. It's by an actress in a leading role. Actress in leading role. Scarlett Johansson. Nej, hon... Jo, tänk om Scarlett Johansson blir nominerad här för Marriage Story, leading actress, och så blir hon blivit nominerad också som supporting actress i Jojo Rabbit. Jag tror på Scarlett Johansson här. Kanske någon från Little Women, jag kommer inte ihåg vilka som är med. Jo, Emma Watson är med i den, va? Och Greta Gerwig, hon kanske bara gjort det, jag vet inte om hon är med i den. Jag vet inte vilka som är mer med i den. Ja, jag kommer inte ihåg vilka filmer som har kommit. Nu ska vi se då. Cynthia Erivo in Harriet. Ja, Harriet Tubman-filmen, självklart. Yes, just det, den. Jag har inte sett den, men jag vet att den kom i år. Okej, okay, ja, den är säkert jättebra. Och hon är säkert jättebra i den. Scarlett Johansson in... Oh my god, dubbel nominering till Scarlett! Holy shit! Två nomineringar för Scarlett Johansson i år. Två nomineringar! Två... acting-nomineringar. Shit, olika kategorier. Oh my god, vad häftigt. Åh, oh, häftigt. Dubbelchans. Saoirse Ronan in Little Women. Ah, hon är med också. Okej. Okay. Charlize Theron in Bombshell. Jaha, okej. Okay. Renee Zellweger in Judy. Jaha, Judy Garland-filmen. For achievement in directing, the director's branch... Ooh, directing. Scorsese, Todd Phillips, Tarantino, Sam Mendes. Säkert The Two Popes-filmen också. Noah Baumbach, kanske. The Irishman, Martin Scorsese. Ja. Joker, Todd Phillips. Yes! 1917, ja. Sam Mendes. Det var ju självfallet. Once Upon a Time in Hollywood, ja. Quentin Tarantino. Jajamensan.
Parasite. Oh! Nice. Parasite! Thank you so much. Congratulations. And finally, all voting members of the Academy have nominated the following film. Nu undrar jag om det är 10 filmer eller inte, eller om det är 5. För de ändrade ju det där förut, jag har ingen aning. Jag hoppas det är 10. Det här ska bli spännande. For best picture. Ford versus Ferrari. Ja, okej. Peter Chernin, Jeno Topping and James Mangold. Inte sett. Verkar bra. The Irishman. Ja. Scorsese, Robert De Niro, Jane Rosenthal and Emma Tillinger-Koskoff. Producer. Yes. Jojo Rabbit. Jaha! Taika Waititi. Taika Waititi! Bra jobbat. Joker, Todd Phillips, yes. Bradley Cooper and Emma Tillinger-Koskoff. Yes. Little Women, Amy Pascal, producer. Jaha. Bra! Fan, jag måste se den. Jag vill se den. Marriage Story, Noah Baumbach. Marriage Story. David Heyman, producers. 1917, Sam Mendes, Pippa Harris, Jane Ann Tengren, and Callum McDougall, producers. Once Upon a Time in Hollywood, David Heyman, Shannon McIntosh, and Quentin Tarantino, producers. Yeah. And Parasite, Kwak Shinne, Parasite. Ah! Producers. Nej, vänta, nu! Nu kom jag på det! The Lighthouse, då! Folk har ju pratat om Willem Dafoe där. Att han borde vinna eller bli nominerad. Och inte ens en Best Picture nomination. That's surprising. That. Jag har inte sett Lighthouse, men jag har hört så mycket gott om den. Så nu vart jag överraskad. Aha. Hela listan då. Ford vs Ferrari, The Irishman, Jojo Rabbit, Joker, Little Women, Marriage Story, 1917, Once Upon a Time in Hollywood, Parasite. Jag känner mig ganska förvånad faktiskt. Angående nomineringarna så var det var inga såna här out of left field surprises. Däremot Snubs, där blev jag överraskad. Ingen De Niro, ingen Willem Dafoe. Jag måste kolla mer. Vad har folk sagt om Snubs? De Niro, alltså det tycker jag är jätte. Det är konstigt. The biggest snubs and surprises. Vanity Fair. Ja, just det. Just det, Adam Sandler tänkte jag på. Fan. Jag har inte sett hans nya film Uncut Gems. Men det var ju också prat där att folk tyckte att han borde få nominering. Fan, och det var ju på tiden tycker jag. Jag gillar verkligen Adam Sandlers dramatiska roller. Jag tycker han är superbra i dem. Eddie Murphy, Dolemite, säger folk. Lupita Nyong'o, Us. Ingenting för Adam Sandler. Ingenting för Rocketman. Taron Egerton till exempel. Eller så. Det var någon låtnominering där tror jag. Ingenting för J-Lo säger de i Hustlers. Ingenting för Frozen 2 nästan. Inga kvinnliga regissörer alls. Inte ens Greta Gerwig säger de. Det är sant. Hustlers regissör. A Beautiful Day in the Neighborhoods regissör. Ingenting för dem. Ingenting för De Niro, alltså jag kan inte komma över det. Ah, 1917s klippning fick inte någon nominering tydligen. Bara foto där. Okej. Det är ju inte jag fattar. Fotot och klippningen måste ju liksom verkligen samarbeta för att få den där kontinuerliga tagnings känslan. Ingenting för Taron Egerton, ingenting för Beyoncé säger de för hennes låt från The Lion King. Ingenting för Jamie Foxx i Just Mercy säger de, jag tror jag har sett en trailer till den. Surprises, Tom Hanks, Kathy Bates och Jonathan Pryce säger de. Jag vet inte, alltså helt okej nomineringar va? Jag har ju knappt sett en enda film. Men jag läser så mycket om dem så det känns som att jag är in the loop ändå. Ja, i för sig, jag följer ju bara alla andras åsikter av vem som borde vinna liksom. Som att, jag vet inte varför, jag känner verkligen att jag ville att Adam Sandler skulle få nominering. Men jag har inte ens sett hans film, så varför känner jag så? Det vet jag inte. Det är som att jag bara följer vad folk har skrivit. Men, ja.
Vad tyckte ni om de här nomineringarna? Och vad tycker ni om Oscarsgalan i stort? Kollar ni på galan? Tycker ni om att liksom tippa på nomineringar och vinnare och sånt? Vad tyckte ni var de största överraskningarna? Ja, för mig är det De Niro. Alltså, och The Lighthouse. Willem Dafoe. Jag har ju fan likadant där. Jag är jätteöverraskad att The Lighthouse och Dafoe inte har fått någonting. Men jag har inte ens sett den. Så det är jättekonstigt. Men jag trodde verkligen att Dafoe och De Niro skulle få nomineringar. Ja, jag är glad för Brad Pitt, Pesci och någonting mer som jag inte kommer på. En hel del snabbs, tyckte jag. Absolut, absolut. Men då så. Tack för att ni har kollat på den här Oscars nomineringsreaktionsvideon. Ni kan ju lämna en kommentar om vad ni tyckte om det här. Och ni kan ju lämna en like om ni gillade videon eller inte. Ja, tack för att ni har kollat, så ses vi nästa gång. Ha det så bra tills dess. Hej då.